Måndag morgon, jag har precis vaknat efter en skön nattsömn. Åkte Vasaloppet igår, gick väldigt, väldigt bra. Hade ju inte så där jättehöga förväntningar på varken mig eller Eva, vi hade inte det på oss själva. Men det flöt som på i början och skidorna funkar bra och det var himla kul och man hade ju ja, högt adrenalinpåslag hela tiden. Så att vi insåg väl ganska fort att det här kommer vi fixa, det är som inga problem. Och då så började vi kolla hur vi låg till efter, vi hade ju litet mål om att nå att man höll en mil per timme. Och det fixade vi också, vi åkte på 8 timmar och 20 minuter, vilket är bättre än då en mil timmen. Och då får man ju tänka att första milen går ju dessutom väldigt långsamt, för de 3-4 kilometerna är ju bara uppför. Och då står man och saxar med flera tusen andra i samma backe. Ni kan själv tänka vilken soppa det var. Men det gick bra, vi tog det lugnt och höll oss på benen i flesta fall. Jag ramlade väl ett par gånger, en gång på grund av mig själv och kanske 3-4 gånger till på grund av att andra låg framför en i spåret och så kom man där i backe och det gick inte att bromsa. Så ramlar man rakt på dem. Mina knän är inte roliga nu. Helt blåslagna båda två. Är lite ömma och det är för att jag landade rakt på knäna i ett eller två fall till och med tror jag. I den hårt packade snön så att det gjorde rejält ont. Och enda gången faktiskt jag ville typ, eller jag ens började tänka så här, ska jag lägga av, ska jag sluta åka nu? Det var när vi hade 55 km kvar, alltså när man åkte 3,5 mil. För då hade jag precis ramlat för sista gången tror jag. Och fick riktigt, riktigt ont i min vad som jag har haft problem med innan. Den så här riktigt pulserar smärta. Men jag tänkte bara, nej nu fan bara bita ihop. Jag visste att smärtan skulle komma någon gång. Och sen släppte det ganska fort och sen så gjorde det inte ont i kroppen någon gång. Så att det var kul. Och det var kul med de nästan 1,5 kilometer sista så körde jag allt vad jag kunde och det resulterade i ganska bra tid på slutet. Så riktigt kul. Så vi har redan bestämt oss att vi ska göra samma sak nästa år faktiskt. Det var det i korta drag. Idag ska vi åka hem mot Umeå och jag ska fokusera på tentaplugg i bilen. Har ju tenta på onsdag. Lite orolig för det men det är bara att köra på. Ha det gott kära vänner, vi hörs. Hejdå!